allihopa och välkomna till DIY with Bats and Yara. Nu är våren äntligen på väg och det tänkte vi fira med att visa er hur man gör den här grymma DIY Home Decor Spring Edition. Woo! Woo! Let's go! Allt du behöver för det här pysslet är limpistol, plastblommor, kartongbokstav och en kniv. Jag börjar med att skära ut det översta lagret av min kartong och sedan ta bort innehållet. Och nu är det dags att dekorera din bokstav. Jag börjar med att limpistola mina blommor och sedan placera dem i mitt J. Man kan dekorera bokstaven hur man vill, men jag väljer att använda mig av de här plastblommorna för att det är vårigt och härligt. Sedan är det bara att fylla på hela bokstaven med massvis av blommor eller olika pyssel. Och så där ser det ut. Hur snyggt som helst och hur passande till våren. Woohoo! Hoppas ni har gillat den här videon och glöm inte att prenumerera och så ses vi nästa vecka.